Пусть. А, почтовая. О, А я думала, ты что, профессионал? Tuossa rakentaa ja sitten minä kysyin, että mistä se kertoo sen tarinan, kun tuolta Arkangelista läheltä Moskovaa oli tullut pariskunta tänne kalastamaan. Ne meni vähän lepäämään jonnekin saareen ja sitten ne on 3-vuotias lapsi mukana poika. Men att du går hem också. Jaha. Det var det för. Vad här? En eller flera eller? En. Hur många elever var det som mest? Mest har varit kanske 15%. Hur enkelt var det? Men att det här. En lärarinna var det. Ja. Hon höll första och andra klassen på våren tidigt. Jaha. Började hon med skolan. Första och andra klassen. Och då kom tredje och fjärde klass. Samma lärare. Just. Ja. Så det var 4 år i skolan? Ja, det var 4 år. Det var på den här sidan? Ja, på vägen? Jo, det var på den här sidan. Den där. Men om någon har flyttat. Ja. Vart går den här vägen som går dit? Sato. Jaha. Och där var ju mammas hem. Just där. Ja, där uppe på banken där. Och pappa var ju där, så det hade ju närmast ut.